fyra månader vi har hänt av folk. Ja. Det va? Ja, precis. Miste vi pengar? Ja, det där är inte bra. Jag kör allt kött. Esbern check nu. Ja, men där kan du så pausa det. Tack för det mig. För helvete. Men jag tror att det är släng för in där så. Garanti. Ja. Jag tror det är ganska spurt om det. Jag vet. Hey Bowser. Just Atle? han tänker fjärde kronor från där. No! Min pengar! Och nu kommer Andrias in. Ja. Och han är lite radla. Det där är ganska bra. Nej! What? Ja, öppna brejer bara. Men det var pengar. Kan du pengar med? Ja, börja det. Du har chattat. Du har åka pengar. Och då tänker han upp alla pengar. Ja, garanti. He must truly hate you. Så miste pengar. Ge mig alla dina 0 kronor. Mario Party. Det mest skäckaste spel. Familjer. Ja, hit the bugs all Familjer around. och barn. Så det kan jag alla bara pengar. Símun heter haxen de här pengarna har haft checkat spelarna. Ja, nu. Tvärför har hit en block det då. Ja, alltid. Vad chiven inte. Ja. Ja, jag menar också det. Ja. För att jag får också äta när det spelar. Så en slags turtle map, ska du veta. Andrias, satt på lyden. Frostkallör. Eller kan? Ha? Frostkallör. Det är turtle map. Jag tack för pizza. Ja. Hej Pastor. Jag hoppas att det skulle vara det. Jag hade det screw. Jag hoppas att det pengar förtjänar Charles Egg. Jag är det glada. Nu är han då. Nej! Levi. Jag tar alltid pengar från den där. Okej, ett land. Kör Símun med. Nej, Levi. Ja, det är ju helt okej. Han är min. Han vill alltid med rån. Eller ja. Ja, han släpper brev. Nu kan jag Vi ränner bara hopp under Esbern. Och Jag okej. är bara hammaren. Jag sitter inte ens på Hey man! Wow! Fuck that! You're welcome. Wow! Wow! Kan inte vi se en färgakon? Nej! Ah, räcker med. Kan inte vi se en färgakon? Han slår mig. Det är så väldigt unconscious när han går. Ja, det är. Räcker det. Teamwork Andreas! Nej, jag fick Jag väger inte. Jag väger inte. 6 kronor. Jag får... Listen to. Símun fick liksom. Att man kan inte så sagt vi har ställt någon. 6. 8. Du fick mest det. Men Du är snämmaren alltså. vi kan nästan använda plåtar dit. Han fejar vi hemma. The moment Esbern. 2. Will you? Don't fail me now! No! Akkurat! Första kött nu Esbern. Bojande! Ja, Esbern första kött då, okej? Okej. My love! Varsågod, Shining Star! Bojande. What? Till Lokka Esbern. Wow, vad händer det? My star is burned! Enjoy the real star! It costs 40 coins. Please come again. Thank you, please come again. Hej! Så han där. Every day I'm Hej inte, jag tog kött. Nej, okej. Bowser är liksom praktik. Símun blev främst. Alternate universe. Han blev rödlig. Alltså tänkte jag, Bowser han faktiskt praktikkött åt. Men han tänkte faktiskt bara snöjder. Han sockar det köttet. Han ränner till köttet stöd. Där var jag.
Start the game already. Nu vill jag gå videos med till Esbern. Åh. Nu det du studerar med. Ordentligt video. You're my inspiration. Jag vill gärna ha det svarta stjärnorna på Esbern. Så man spelar i dem. Kom med! Kom med! Ja! Okej, han har inte svarat. Suck it, loser! Jag vill bara teoria. Det här går inte det kan. Det går inte det kan. Just främst då. Ja. En sumo. Oh. Punch. Han lukar fick en fjärde. Okej, nu får jag... Nu är jag främst. Nu måste jag tryhard det, Lucid. Jag måste tryhard. Hvis du nästan 30 kronor så kan du stjäla. Jag har inte nytt Jag får bara ända. Jag är inte lukta, okej? Jag kan stjäla du största köttna. Du vill inte säga next level tactics. What? Next level there. Bitches. 4-player game. Empty party. Jag känner. Batman man. Kan han leta tappa här till John? Det är bara slå. Fuck it då. Det är helt läckert. Ja. Det är bara slå han. Det skippar så kört. Slå! Símun! Slå! Jag flyger över. Ja, men det är näga. Wow! Fuck you! Thank you! Jag är i fjällen. Man. Shit. Ja! Esbern fick du byta kronor. Thank you! Please come again. Esbern fick jag inte pengar. Du fick en 15. Vad är det? Hicka där. Aj! Alltså det ska inte stå en kassa, så typ Símun redan i städat och hoppa att det här 5 kronor. Det är så här. You kidding me? Jag gör en mega cool thing här i hoppa i A-kassan och så fyller jag ner. Det är så cool. Så det är som är för film. Gärna dockra. Ja, så... Ta nästa system är läder. Så skjuts upp visst. Först att börja där. Ja, alltså också en bite att stoppa i det. Ja! Så det kan vara där. So many Det är opportunities. det som jag alltid, ja. Alltså, du Det kan är inte gå full och på... så ju. Hey! What? Levi! What's happening? Det är nummer 2. Nummer 3. That's all I can get, man. Hade pengarna som jag vann. Down the drain, alltså. Yep. Vad heter ju Fucking nummer 11? showar. Det är nummer 4. Alltid korruption vill lägga. Ja. Det får jag Jag ska vi efter. vara först. Ja, jag fortsätter att vara the bad guy. Kom med sen. Det är Andrias som är the bad guy. Han där är en stålbam. För jag är så boy. 5 och så här. Fucking 5. Okej, Fuck. Du är så med. Jag ser inte på. Banjula, men... Bonzo. Jag bannar till att spela på Vi är sig. stora i nu. Jag är spurt på det. Spela på Åh, sig. kom då! Vakna! Vi tappar. Till fältet. Spela den Det inte. gröna. Okej, jag skippar så på. Okej, inte intro jag Ja, skip. jag skippar. Ja, det heter A, och så kan man break. Ja, man kan bromsa. Ja, man kan lina. Alltså man bara spamma an. Ja, och så unpurpose walk. Bandfyr som har tiltat på. Jag kan säga Okej, till vi jag kan vet speedräkna inte. klart. Så jäkla. Ja, nice. Men du ska helst inte tilta, då kan jag det. Så det. Hej, tilta! Ja, vi klarar det. Men vi också jävlar. Vad säger du? Hur gör man när man ska bromsa i spelet? Då jag bara kan gå natt lite där. Okej, vi tar på mig. Vi ska bara... Inte stäkta. Still i rollen. Still i rollen. Easy does it. Men Jag stäcker av. allt är rätt stramt. Jag fick det för sent på den. Just det bättre. Well, Han
Yeah. Refreshing. You wanna do this? Alright. Just for the record, Andrias run the high five. Anyway, that's I fight. So high five, va? Oh, it makes no sounds. Just Men because ska det vara bättre för resten av videon också så rent du high five. Resten. Du så attas så borde ju köra Just standing with pengar. Revolution! Oh, yeah! The Buzzer Revolution! Dance time! Jag har nästan ska dra det. Lev som special. Mot special. För hoppa. Right. Nu är det för missal swish eller 30 kronor. Är det sista alltid paus? Åh shit, Anders kör. Oh! Det. Call it. Lev som special. Det är så speciellt, jag fuckar Esbern nu. Jag ska skriva Esbern B för den pengar. Chip Levi. Nej. Kan jag spela vad det vi spelade som vi var första? Kan mega cool. Oh ja. Basketball. Du tog mig fötterna i det där. Åh nej! Nej, det är gott. Nej. Nej, det är gott. Ja. Ja. Vad täller vi? Passion cash. Nej! Okej, jag vill ganska först för Sönia för att få alla. Just det för. Få det helt omåligt, alltså. Nej, då dog nu så där. Check man, oh my god, jag ska projekta. Övernaga. Alltså, hur kan man inte spela färra? Kan inte spela dum screen. Det är en fucking meme. Ah, hive. Alltså man ska arbeta sig med såna spel. Men jag inte tömmer det. Man tycker väl offret. Ja, men ja, det är bara lite. Såna pengar. We win together, we lose together. Ja. That's been sorged. Yay! Surprise, surprise. First time. Vad är bäst ett land med alltså chance time? Jag får bara stilla mig. Så. Ta bomben till Turbo Sverige chance time. Tvattat, ja. No! Så kommer Símun här. Jag bara ligga. Casual 2-tallet. Jag hoppar i det. Nummer 2-tallet. Ah, jag tror det. Nummer 2-5. Hjärta. Back up plant if shelter. Shit, att han rinkas över. Kan det det? Okej. Ska snurra. Oh man, det ser så. Ska cykla. Men Símun det går kontrollar. Nu är inte fitness så. Ja, okej. Men det är det bästa är sån. Jag släpper läsa det. Oh! Light up the room before you get up. Oh! Rotate, light up. Rotate. You can't defeat blue with a weak night. Símun det går kontrollar så. Ja, men här vänta ska gå i ämnen. Så jag gör väck för det. Det är så för sanger back. Keep doing it so. Vi snackar du bara där. I don't know, man. I don't know. Jag vet inte hur sanger ska back på det där. Hur sanger går? Och kurs. Out the window! Hoppar ut. Get back overall. Det där får inte du göra istället för drag. What bitch? Nej. Vänta. Hur var det? Du glömde. Anna! Don't question. No questions. Andrias, don't question it. Question mark. Ah, lol! Det kan vi skämt det. Ja, okej. Men you questioned it. No. Yeah, Question mark. Men du har... Det kan vi säga något och säga Question question. mark. Question mark.
Okej. Är det pauser nu eller? Nu sätter man det. Nej, vi släpper från app. Det är det. Så. Stattu att det spelar med slår upp det nu. Så Det. Men det är ju gott offer. Det är sluta pengar nu. Inte tycker det är gott över. Jag såg ju mot vet vad det är. Vad är månen öppnas nu? Fucking David upp efter. Grab his ass. Nej! Grab his ass. What the fuck? Ja, jag glad. Acha. Ja, just det. Okej, börja bara allt då. Nej, jag vill inte säga samma.